Sen sveper jag palestinasjalen tätt runt ansiktet för att skydda min mun och näsa och börjar plocka bort stenarna. Den här gången med hjälp av en fickkniv som åtminstone gör att mina fingrar inte ser ut som om jag deltagit i ett fängelseupplopp efteråt. Jag gnager med fickkniven i murbruket och konstaterar att jag och Martin gjort ett dåligt arbete förra gången. Stenarna faller enkelt ur. En träffar min fot och gör att något knakar till i mina tår. Smärtan känns dov, avlägsen. I en blinkning sveper en känsla genom mig. Att risporna jag gör i husgrunden känns befogade och nästan rättvisa. Som om jag utförde en sorts straffhandling mot huset. Så fort jag lyckats få fram ett litet hål blir stanken så stark att jag vill kräkas. Och jag hör ett dovt och monotont surrande. Under kvällningarna riktar jag in brandsläckarens munstycke och sprutar blint in i hålet. När jag slutar har surrandet tystnat. Men lukten är lika stark som förut. Sedan river jag ut resten av stenarna. Tar ett par steg tillbaka och lyser med ficklampan in i hålet. Mitt huvud verkar tömmas på blod. Jag sjunker ner på marken och min mage börjar dra ihop sig som i kramp. Vrider sig ut och in. Men det enda som kommer upp är vattnig galla och saliv som bränner i min hals. Jag kommer att svimma. Och jag tror att jag skriker på hjälp. Eller så hör Lukas hur jag låter och kommer springande runt huset. Vad är... börjar Lukas. Och jag pekar in i hålet. Får honom att rikta ficklampan in i mörkret. Likmaskar. Hundratals, kanske fler. Som frusit ihjäl av brandsläckarens pulver. I det kalla ljuset från ficklampan är de vita, grå och gula. De har krallat in och ut ur gamle Manuels mun och ögon. Många av maskarna lever fortfarande. Framförallt längre in, mot hans ben. Där inte brandsläckaren varit lika effektiv. Flugor, svarta mot alla de ljusa maskarna, har fallit ner och dött. Det som går att se av gubbens hud är lila grått, sprucket och glansigt. Som om det låg en mjölkig hinna av fett över honom. Intill honom ligger hans hund. Lika illa förruttnad och uppäten som sin ägare. Herregud, säger Lukas. Jag vet inte hur vi ska få ut honom. Det river i halsen när jag pratar. Ta brandsläckaren och blås mer. Fan, de lever ju fortfarande. Så jävla vidrigt. Han lyfter brandsläckaren och sprutar in ett moln av vitt pulver i det svarta gapet. Han är ju helt täckt av dem. Det måste vara fuktigheten där inne. Jag sväljer. Eller något. Hur ska vi få ut honom? Det finns ju ett sätt. Han riktar ficklampan mot mig och bränner tillfället ut hela mitt synfält till vitt. Jag har ett rep i bilen. Från baksidan av huset och fram till sandbädden drar vi gamle Emanuels kropp efter oss genom mörkret. I ena änden drar jag och Lukas och i andra änden sitter gubbens kropp fast i en ögla vi lyckats trä runt hans huvud och dra åt. Så fort vi märkt att det fungerar vänder vi oss inte om. Hunden blir svårare, säger Lukas när vi dragit upp honom på sanden och trätt av repet. Han ligger längre in. Jag tror inte att vi kan kasta öglan så långt.